vet inte om de går ut på nätet sen när de är hos Lilian. Har ni skvätt färdigt nu? Joppe! Ja, precis. Du är säker, du får bara ha nät nu en gång ut på den här sovet. Men det där, så nu sover ni bilen utan här. Har han bara nät när han sover? Ja. Jag sover på dagis också. Bara ha nät. Han var så duktig när ni förr. Jag har 6 eller 7 timmar på dagen utan att komma. Han pratar så. Joppe! Har du sett han sover? Det är så mycket mer. Joppis!